Vilken otrolig förmån att få vara här, det vill jag börja med att säga. Tack på Göran, Alfred, Josefina, Frida, Samuel Hekt och alla ni som är en del av MÖT. Tänk att vi får mötas här i Philadelphia. Det är en otroligt stor förmån för mig. Jag är med min man. Jag smugglade in honom för han är inte anmäld. Så han har en egen, han har skrivit sin namnskylt själv med sin egen hand. Så att han är här på nåder, men det är bara på grund av mig han är här idag. Och jag är jätteglad för det. Vi har med vår hund Svea hit till Stockholm också. Men hon fick inte komma in hit, så vi fick smuggla iväg henne någon annanstans. Annars har jag tre barn hemma i Göteborg. Jag säger hemma i Göteborg för vi lever i två världar. Göteborg och Värnamo. Och i Göteborg har jag en son som heter Lukas. Jag borde ha haft en bild på de här, men jag har inte det. Men ni får gå in på min Instagram så hittar ni 150 000 bilder på dem. Lukas, han är snart 19. Tvillingtjej Ebba de Boras som är snart 17 år. Och för mig är det lite som en tidsresa nästan. Eller vad som en hela mitt livs alla tidsepoker samlades här den här stunden kände jag. Här allt ifrån på Göran som vi jobbade med i Karlstad. Jag växte upp i Falköping. För den delen kanske någon från Falköping här. Har de stannat på Slätta? Vi får se till att de är här nästa år. Ja, men det är Bo Göran som vi jobbade ihop i Karlstad. Det var där jag träffade Anders. Sen kom vi till Hör. Och vi har Erika Möller här någonstans. Var är du, Erika? Ja, där är Erika. Vi hade, jaha. Så kan det gå. Det var något som inte dög tydligen. Jag bara skojar. Erika och vi under några år jobbade nere i Hör i en kyrka som heter Karisma. Karisma Music. Vi släppte skivor där nere 2002 och 2003 som heter Evige Far och Tro och allt möjligt. Och det är way back. Men så roligt att träffa dig här, Erika. Och sen så kom vi efter några år till Göteborg. Och där har vi jobbat sedan 2006 i januari. Och det finns många göteborgare här. Och har varit med på en helt makalös resa där Gud har fått göra. Han har blåst sin ande och liv över den här kyrkan som heter Gilead den gång som fick uppleva något helt makalöst. Och vi står 13 år senare och förstår inte vad som hände mer än att Jesus, han älskar människor som går i tro och som är galna nog att tro på att det kan bli en förändring även i en gammal kyrka. Och den blev Connect Church och det kom det också lite skivor till under de åren. Och sen så gick vi in i Hillsong och jag och Anders kände, undra om det går att få se ett sånt här genombrott på en mindre ort. Och då tänkte vi, ja, det går nog. Och Anders började åka väldigt mycket ner till Värnamo och för 2 månader sedan, är det väl va? Så hamnar vi i Värnamo och vi är ett gäng från Arken här. Ja! Och de sitter och hejar på mig här för och bäst att de gör det. Det är det jag har betalt dem för. Så. Men, och vi jobbade på Nyhem, Samuel, Marina. Så att det har varit mycket som har hänt. Och jag måste bara säga att jag är så tacksam vad Gud har gjort i Pingströrelsen de här senaste 20-25 åren. Jag stod här nere och hade ett seminarium på predikantveckan. Jag försöker minnas vilket år det är, jag kommer inte riktigt ihåg. Kanske 2000, 2001. Eller 2002 kanske. Och förklarade vad lovsång var för ett gäng pastorer. Och förklarade varför det kan vara bra att förnya oss från segertonerna till lovsången. Och förklarade varför det är bra att lyfta händerna. Det kanske känns som att det är liksom 100 år sedan, men det är inte så jättelänge sedan. Så vi har fått se ett nytt normalt i Sverige. Och jag känner en profetisk, alltså jag tänkte inför den här, jag har gått i flera månader sedan Samuel ringde. Tänkte, vad ska jag dela den här kvällen? För det känns som en otroligt viktig kväll. Ni här inne tillsammans representerar ju tusentals människor. Vet ni om det? Ni står och leder lovsång, ni står på olika platser i kyrkor från norr till söder. Och leder människor inför Guds närvaro. Men längtar att människor ska få ta emot Jesus. Och jag kände, vad ska jag dela? Jag skulle helst vilja dela något sånt här fint, mjukt. Så här, om Guds härlighet och molnet. Jag hade jättemycket tankar. Men så kände jag i veckan att det enda som har liksom bubblat i min ande,
det är en känsla av att det är en segervrål i anden. Eller en triumfkänsla i andevärlden. Det är som, ni vet, någonting stort är på gång. Att det är som ett stridsrop som går ut. Och jag tänkte, måste jag vara sådär överdrivet för mycket hela tiden? Men jag är den jag är. Och som Bo Göran sa, jag har inte förändrats mycket. Lite kanske. För att man är ju inte längre 25 även om man tror det. Men jag känner att jag har, sen jag skrev Tro och sen jag släppte den skivan för många år sedan i Göteborg. Eller i vad vi då hör. Så har jag känt att det är någonting Gud vill. När hans folk lär sig att lovprisa honom utifrån en ställning av seger. Det tycker jag är värt ett mer amen än vad jag fick. Vi är i en ställning av seger oavsett vart vi står i livet. Och nu tittar jag upp där och det är så att ni har inte gett någon klocka till mig så jag vet hur länge jag predikar. Vad gör vi nu då? En vild chansning hur länge jag talar här nu. Okej. Pianisten, du har koll va? Så kommer upp som vi bestämde. Bra, tack. Så att jag ska tala idag om lovsång som befriar din församling. Lovsång som befriar din församling. För jag tror på ett frimodigt folk. Och när jag stod där och lovsjöng kände jag bara wow, vad underbart. Alfred, Josefina, ni leder med frimodighet. Och när jag stod där så kände jag, fick jag också till mig en tack för klockan. Så fick jag till mig att det inte längre är en kyrka, det är inte längre två kyrkor i Sverige som kommer gå i täten för genombrott, för förvandlade familjer, för upprättade äktenskap, för befrielse från cancer, för att grannar, vänner ska bli troende överallt. Det är inte en, två, tre församlingar, det är ett folk. Och jag såg kyrkor. Och jag tror jag med frimod kan säga att jag faktiskt just nu profetiskt talar ut någonting. För jag tror att på de platser i Sverige dit ingen har förväntat sig att tillväxt ska ske, dit kommer Gud komma med sin eld. Du som står och leder lovsång i en kyrka, ett kapell för ett handfull människor och du tänker, vad är det här för skillnad? Och du ser andra Instagram-poster på andra kyrkor som verkar ha det så häftigt. Vet du, sätt din förväntan till Gud. För jag känner att det är nu det händer. Det är nu det händer. Jag tror att pingströrelsen, självklart andra kyrkor också, men jag tror specifikt att pingströrelsen kommer komma in i en tid. Vi är inne i tid, men vi står randen i någonting där en trumpetsignal går ut i andevärlden. Ett stridsrop, ett folk som har förstått vem man är i Gud, som har förstått vad lovprisning är, som vågar leda sin kyrka mer frimodigt än någonsin. Som kommer befria kyrka efter kyrka. Där vi kommer se människor bara ramla in i kyrkbänkarna. Vi vet inte var de kommer ifrån. Men vi bjuder med dem och vi får se elden komma. Det är det jag tror. Och ni ska få följa med mig till en bibeltext. Vi ska landa hos Miriam och Mose. När de efter 400 års slaveri gick ur. Har kommit igenom Röda havet. Vill ni följa med mig dit? Har du bibeln med dig så slår du upp det. Alltså efter 400 år av slaveri i Egypten. Så kommer de här människorna ut. Man pratar om att det är över 600 000 män. Och det är så typiskt att alltid männen ska stå först, eller hur? Och då är det 600 000 kvinnor också. Hur härligt är inte det? Och alla barn. Så kanske uppemot 2 miljoner människor har tagits ifrån de här 400 åren av slaveri ut ur Egypten. Och vad möter man när man kommer ut? Jo, man möter ett stort rött hav. Eller hur? Ett stort rött hav. Ibland kan det vara så att vi tycker vi går igenom ett genombrott och vi tänker att wow, Gud befria oss, så fantastiskt, och vi är jättetacksamma. Men det är ju så att djävulen väntar ibland på andra sidan din seger. Och det är där du och jag måste förstå att en seger leder till en ny fight som leder till en ny seger. Och helt plötsligt så står man där, de här 2 miljoner människorna med Mose själv i spetsen. Kan ni se det framför er? Ja, det kan ni. Ni kan fantisera och vi har sett prinsen av Egypten.
eller hur? Så jag har sett det här. Och han står där och Miriam, det är ju Carola, hon står där och sjunger. Och så öppnar Gud en väg genom Röda havet. Och det är ett sånt mirakel som man bara, det är helt galet. Det är helt fantastiskt. Om man är över på andra sidan, vad händer då? Jo, en enorm lovprisning bryter ut. Självklart. Eller hur? Alltså, om inte, eller hur? Självklart, jag skulle också vara överlycklig om jag kom igenom ett stort fett rött hav med en massa fiender bakom. Och sen står det en vers som är ganska anmärkningsvärd i sammanhanget. För det handlar om Moses syster Miriam. Följ med till andra Moseboken 15, vers 20. Och profetissan Miriam, Arons syster, tog en tamburin i handen. Och alla kvinnorna följde henne med tamburiner och dansade. Miriam sjöng för dem. Lov sjung Herren. Högt är han upphöjd. Häst och ryttare störtar han i havet. Alltså, först kapitlet innan så har man sett massa långa verser där Mose och Aron, alla män, lovsjöng. Och sen kommer en vers, men den står där och det är en viktig vers. Och där står det om en profetissa. Det står om en färgstark kvinna som heter Miriam. Och hon klev fram, hon tog plats och hon började lovsjunga Gud för det han hade gjort. Vet du vad jag tror det är oerhört viktigt, du som är här, var du än kommer ifrån. Du som är lovsångsledare, du som är musiker, du sitter och sköter, kanske det är produktionen bakom. Jag tror att det är nummer ett. Äkta lovsång kommer ur ett färskt gudsmöte. Ett färskt gudsmöte. Det här är en lovsång som fortfarande klingar i vår tid. Miriams lovsång står kvar i Bibeln. De hade precis kommit igenom ditt röda hav. När hade du ett eget gudsmöte hemma senast? Och då menar jag inte bara den här kvarten som du förbereder dig för att du ska göra din setlist till söndagen. Hallå! För lovsången kommer utifrån en tacksamhet till Gud. Du behöver ingen plattform för att lovprisa. Hallå? Vi behöver ingen plattform. Jag lovprisade här innan. Jag behöver inte komma upp här för att lovprisa. Men jag kan även lovprisa mitt vardagsrum. Det är inte alltid att det är likadant hemma, men att man står och dansar på samma sätt. Men det gör jag ibland också. Men du behöver ett färskt gudsmöte med Jesus. För ska du ta människor till en plats av frihet, av tacksamhet, så behöver du själv vara där. Inte bara komma på besök tillsammans med ditt team en gång i veckan när ni övar. Eller när du känner lite dåligt samvete, jag måste slå upp min bibel. Du behöver ett färskt gudsmöte med Jesus. I psalm 100 så finns det ett The Message har gjort en översättning. Jag tror att jag skickade den till er här. Men då står det så här. Enter with a password, thank you. Enter with a password, thank you. Jag älskar det uttrycket. Vet du vad du kommer, vad du har blivit befriad ifrån? Du kanske tänker på allting som du behöver befrielse nu ifrån. Men du har någonting som du har blivit befriad ifrån. Vad är det? Slaveri, fångenskap. I synden. Vet att du och jag var dömda till att leva i ett liv utan Gud. Har du tappat frälsningsglädjen? Har du förstått det stora i att du är på väg till himlen? Har du förstått att dina synder är förlåtna? Har du tacksamhet i ditt hjärta över det Jesus har gjort? Det är en fråga jag ställer dig. Jag ställer den till mig själv. Men vi kan väldigt lätt sjunga upp i en tacksägelsesalm när det där miraklet kom, när barnet blev friskt, eller när du äntligen träffade din man eller din fru, eller när liksom du fick löneförhöjning eller vad vet jag. Men vi är redan i en position av seger, oavsett hur mörkt det är runt omkring dig just nu. I din nuvarande situation så är du redan nu i en position av seger.
Och äkta lov som kommer i den färska uppenbarelsen. Att du tackar Jesus, att du tackar Jesus för att du har frälst mig. Utan dig vore jag ingenting. Jag vore körd utan dig. Jag förtjänar inte den kärleken som du har gett. Men du har frälst mig. Du har tecknat upp mitt namn i livets bok i himlen. Och jag är på väg dit. Jag lever här en kort tid. Men jag tillhör en helt annan värld. Har vi tackat Jesus för det på sista tiden? Jag tror att äkta lovsången kommer från en färskt gudsmöte. Bibeln säger så här i Psaltaren 40. Jag väntade och väntade på Herren och han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop och ur den djupa dyn. Han ställde mina fötter på klippan. Han gjorde mina steg fasta. Han la i min mun en ny sång, en lovsång till vår Gud. Många ska se det och frukta och förtrösta på Herren. För många år sedan, 1996, så förstår ni att jag var 5 år när jag började leda lovsång. Nej, jag är faktiskt 46 år gammal. Ingen som tror det, men jag är det. Skämt åsido. Men i alla fall, 1996 så var jag precis nygift med Anders och jag ledde lovsång i Karlstad och vi hade det så härligt och bra på många sätt. Men helt plötsligt en kväll i december så slog panikångest ner mig totalt. Det bara golvade mig. Det kom liksom helt oväntat. Vi skulle precis ha en nyårskonferens och livet lekte. Jag var nygift med Anders och allt borde ju liksom vara underbart då, eller hur? Men helt plötsligt kom panikångesten över mig och det skulle visa sig att det var inte bara liksom en månad eller så. Jag hade haft lite så här oro över saker innan. Men det skulle visa sig att det skulle hålla på i 2,5 år. Innan jag skulle uppleva att Gud totalt befriade mig. Och jag bestämde mig då, och Anders bestämde sig då. Det här är ju liksom långt innan man pratar om psykisk ohälsa. Utan om man på 96 pratar om att man hade ångest. Då blir man lätt instoppad i ett fack av att vara lite så här svag i nerverna typ. Och det var väldigt få som pratade om detta. Och jag vet inte om inte det fanns. Det fanns säkert, men man pratade inte om det. Och därför så sa jag och Anders, men hjälp, vad gör vi nu? Liksom, hela livet är framför oss och vi var pastorspar. Och vad händer? Liksom? Och jag hade lett lovsång. Jag vågade inte stå på en scen. Jag klarade inte att gå in i en ICA-affär och köpa mjölk. Jag liksom levde här och nu. Jag följde efter Anders som en liten parasit var han gick. För jag vågade inte vara ensam hemma i lägenheten. Och hela livet liksom blev så annorlunda. Jag stoppades in i en liten box. Och månaderna gick. Men Anders bestämde sig tidigt att okej, om ingen annan i hela, ingen annan som vi vet har blivit befriad eller helad från ångest, så vill du vara den första, sa han. Han är klok. Det är därför jag tänkte att nu håller jag fast i. Vad det har gjort sedan dess, det är 23 år sedan. Och så jag bestämde mig att hur den känns så ska vi lära oss stå fast. Så vi stod fast på ordet. Anders drog mig upp på morgonen. Han ser ju väldigt snäll ut men han är inte alltid så snäll. Så han drog upp mig på morgonen och sen Camilla, tala i tunga. Nu proklamerar vi ordet. Och bland annat det här bibelordet proklamerar vi. Och 100 andra bibelord. Jag läste alla bibelord om helande, om frid, om faderns kärlek, om allting. Och jag nötte på. Jag lyssnade på lovsång. Jag lovsjöng fast när det kändes skit. Jag gjorde bakslag efter bakslag. Och så gjorde jag lite steg framåt. Och till slut efter 2,5 år så upplevde jag hur Gud vände på allt. Och det var som, och jag hamnade i hör. Jag var faktiskt i hör när jag kom dit. Ni skrattar, det är mycket som händer i hör. Och när jag kom till hör så skulle jag börja jobba heltid som lärare. Vilket hade varit liksom omöjligt för jag hade precis utbildat mig. Jag skulle förväntas ha ett heltidsjobb, försörja Anders, han hade ingen jobb, vi var pionjärer, i 2 år hade Anders ingen lön. Så allt hängde på mig och på något sätt så var det som att Gud kom och bevisade att nu är det en ny tid, Camilla. Och efter något år så blev jag gravid med Lukas och jag hade aldrig i hela mitt liv trott att jag skulle kunna ta hand om någon annan än mig själv. Så jag trodde inte jag skulle kunna ha barn. Men helt plötsligt så var jag mamma. Och det var som att Gud bara gjorde enormt mycket. Men det fanns vissa saker som var kvar i mig. Och det var ett dåligt självförtroende. Är det någon här inne som har haft det någon gång? Åh, vad ni ljuger.
Är vi inte på en kristen konferens? Det är 1, 2, 4 stycken av dåligt självförtroende. Vad skönt! Finns det någon som är normal här inne? Det är bara jag. Och i alla fall, jag hade vissa saker kvar. Och bland annat var det här med lovsång. Jag är lite lovsång på alla möjliga sammanhang. Men jag kände att jag kan ju inte det här egentligen. Och jag var så nära att lägga ner det. Och vi hade en konferens i Hör som heter Dream Again. 2001 kanske. Och jag hade precis börjat översätta lite lovsånger från en kyrka långt borta i Sydney, Australien. Jag hade tagit dem till Sverige och börjat översätta dem på svenska. Vi hade varit där. Och så hade jag besök från bibelskolerektorn. Och jag ledde lovsången kväll och kände bara, det här är det sista jag gör. Jag ska inte lovsjunga mer. Jag gör något annat. Jag går och tar hand om barnen i kyrkan eller något annat. Men då vände sig Mark Hopkins till mig i slutet på lovsången. Så sa han, så började han profetera in i mitt liv. Och sa att de drömmar du har, det du har tänkt du ska lägga ner, det ska du inte lägga ner. För Gud, jag kommer använda dig till att resa upp lovsången i Sverige, till att skriva låtar. Och så var jag kommer inte ihåg vad han sa fullt ut. Jag vet bara att där och då bestämde jag mig för att mitt dåliga självförtroende ska inte från hindra mig för det Gud vill göra. Och med det sagt betyder inte det att jag inte sedan dess många gånger har känt att jag kämpat med mitt självförtroende. Men jag lärde mig då att förstå att det finns någonting nedlagt i mig som bara jag har. Och det gäller dig med. Det finns någonting i dig som Gud vill plocka fram. Och han gör det när du är i lovprisning och tillbedjan. Det färska gudsmötet med Jesus, det är det som kommer göra människor i din kyrka fria. Det står så här i Johannes 4. Men det kommer en tid, och den tiden är redan här, när sanna tillbedjare tillber Fadern i ande och sanning. Sådana tillbedjare vi Fadern har. Gud är ande, och den som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Så utifrån den perioden sen, så några månader till, så släppte vi en skiva som heter Tro. Och vi sjöng den på Nyhem Arena, och folk skojade lite med mig, för jag var ju så här som jag är liksom. Jag ramlade på monitorer på scenen och jag hoppade lite lovsång. Och jag kände, jag är inte den bästa sångerskan. Jag är inte bäst på någonting. Men jag på något sätt har bestämt mig för att jag tänker inte sitta och tycka att jag kunde varit bättre. Eller jag kan inte sitta och tycka att jag ska vara någon annan. Utan jag är lite för mycket, och då är jag det. Och så kom den skivan. Och tacksamheten över vad Gud har gjort i mitt liv, den fick liksom spränga fram i den skivan av lovprisning. Så vad är du tacksam för? Vad har Jesus gjort i ditt liv? Hur mycket som helst. Plocka fram det. Nummer 2. Hjärtats lovsång i den heliga ande rycker med sig fler. Ska vi förändra församlingar, så kan vi inte få med oss bara första raden av de här entusiasterna som nästan har betalt för att sitta där. Som vi har sitat och sagt, nu lyfter ni händerna i lovsången, ni säger amen i predikan. Vi är där nu i Värnamo. Vi pratar om första raden, hur viktigt det är. Utan ska du kunna lovsjunga och få se en förvandling i din kyrka, så behöver du få med dig av dem som är längst bak. Du behöver få rycka med sig. Och det Miriam gör här, och jag fantiserar och tänker att hon kommer där. Hon har ingen mikrofon, hon har ingen plattform, hon har ingen setlist. Men hennes tacksamhet och glädje är fullständigt vält. Hon bara intog hela lägret. Ser ni det framför er? Tusentals människor, troligtvis alla de här 2 miljonerna, var på något sätt berörda. Det står att kvinnorna tog tamburinerna, alla kvinnor höll på. Hon ryckte loss hela gänget i lovprisning. Hörrni, här har vi en nyckel. Oavsett vilken låt du leder i kyrkan, om det är en ny låt som Gud lägger ner, som han föder i din kyrka, om det är en gammal låt. Vi är inte här för att sjunga några sånger som vi själva tycker är våra favoritlåtar. Vi är inte här för den här fina setlisten vi har planerat. Förstå mig rätt, jag älskar ordning och reda. Jag älskar setlist på tisdag. Men om vi inte har en förmåga att smitta av oss av tacksamheten vi har upplevt i Jesus, så att vi rycker med oss folk, då är vi bara någon slags musikledare.
Mirjam var fri. Hennes namn betyder trotsig och älskad. Jag älskar det. Hon var en kvinna som var profetisk. Hon trotsade troligtvis den gängse normen att en kvinna ska inte sticka ut på det sättet. Hon klev fram, hon ryckte med sig alla att lovprisa. Men hon gjorde det under auktoriteten Mose. Det var ju hennes bror. Det står vid ett tillfälle att hon trotsade Mose. Och då fick hon spetälska. Och de fick be för henne och sen blev hon frisk. Ibland upplever jag att det finns lite spetälsk lovsång här och där. Där vi som lovsångsledare eller där vi som musiker ibland är så noga och tänker att det här vill jag göra för den här plattformen är min. Men allting handlar om det samarbete du som lovsångsledare har med din pastor. Föreståndare som Gud har ställt där. I den ramen du får finns det en enorm frihet. Där ska du ge allt du har. Men låt lovprisningen vara och tillbedjan vara underställd pastorn. I mitt fall har det varit ganska enkelt. Eller också har det inte varit det. Jag har ju varit gift med pastorn. Men, ja, skrattar ni åt det. Men det är många år sedan jag ledde lovsång nu. Men jag menar det jag säger. Att du kan tycka att du vill någonstans med lovsången. Och i det så kan vi lätt bli lite upproriska och tänka, nu ska jag minsann fram här. Det gör inte Mirjam. Hon håller sig inom den ramen du har fått. Har du fått 15 minuter på söndag när du ska leda din lovsång? Gå fullt ut i lovprisningen. Ryck med dig folk. Bara tacka Gud. Få med dig dem längst bak. Få med dig dem längst fram. Men en lovsång i den helige ande rycker med sig fler. Hon tog hela lägret med storm. Mirjam var vild. Det fanns ingen jantelag här och det vill inte vi att vi ska behöva ha, eller hur? Hon var underställd Mose. Jag bara kollar mina anteckningar om jag fick med mig allting här nu. Jo, det står så här. Psalm 35. Jag ska tacka dig i den stora församlingen. Prisa dig bland mycket folk. Varför är det viktigt att det är mycket folk? Det är ju inte så att Gud kan komma precis i en liten samling som bland många. Men jag har, oavsett vilken stad jag har jobbat i, så har jag, om jag har lett lovsång, antingen som lovsångsledare eller jag som pastor har stått där nere, så har jag alltid försökt tänka att jag leder inte lovsången här, bara för de som står här. För ibland kan vi bli ganska modfällda när vi tittar ut över de som vi står och leder. Speciellt de som aldrig vill lyfta händerna eller de som sätter händerna i öronen. Det är ju inte jättekul. Välj att titta på dem som ser glada ut. Men jag har alltid tänkt så här. Ja, men jag lovsjunger. När vi började nere i Göteborg för många år sedan. Och det var ett handfull människor. 70-80 stycken på en gudstjänst. Så tänkte jag alltid. Jag sa till lovsångsteamet där. Tänk när det är helt fullt här inne. Tänk när hela läktaren är full. Tänk vi lovprisa folk överallt. Tänk er det. Tänk när hela stan kommer hit. Tänk när alla vill vara med. Och fäst din blick på det. Så varför är det viktigt att det är mycket folk? Alla behöver höra talas om Jesus. Som lovsångare så kan vi inte vara i en bubbla och bara, oh, Guds härlighet är så ljuvligt. Vi bygger ett tält här. Och det är ljuvligt och vi ska själva möta Jesus. Men lovprisningen ska alltid leda till att bojor bryts över stan. Att mörkrets makter får backa undan. Så att de som kommer hit känner hur de blir befriade och är redo för att ta emot Jesus in i sitt liv. Därför är det viktigt att fler. Det är viktigt att våra kyrkor blir fler. Därför att Jesus behöver få beröra hela Sverige. Inte bara några få i några få kyrkor. Nummer tre och det sista jag ska säga innan vi går in i lite annan. Din personlighet behöver bli fri. Jag berättade lite om mitt liv förut. Och innan allt det här som jag berättade så fanns det en tid när jag började lyssna på lovsång. Jag älskade det här väldigt lugna lovsångerna.
Och de som känner mig nu kan ju förstå att oj, men det var faktiskt så. Jag gillade det här liksom, bara lugna lovsång. Och jag lärde känna Anders när han kom och blev pastor i vår kyrka. Han åkte runt i en liten Fiat och han lyssnade på Livets ord, lovsånger, vilda och värdiga och allt möjligt. Och jag tänkte, vad är det för märkligt med den människan? Han är ju väldigt annorlunda. Och jag bara, jag gillar inte det här. Och de sjöng i tungor. Jag bara, nej men alltså jag, nej. Och jag verkligen, vi pratade om det, jag gillar inte det. För min, jag tänkte så här, min personlighet är inte sån. Och nu när jag säger det här så säger inte jag att du måste bli någon annan än den du är. Jag säger inte att det är en viss form av personlighet som är liksom, nu är du pingstvän eller nu är du, för det finns inget sånt. Men ibland är det så, för det Gud gjorde i mitt liv i lovsång, det han gjorde mig fri från, gjorde att jag förstod att jag kan faktiskt, jag behöver inte bara stå så här, utan vill jag göra så här, så gör jag det. Eller vill jag bara ropa halleluja, så gör jag det. Eller vill du kanske ens bara, men jag vill måla, jag upplever något helt annat när jag kommer in för Gud. Då är du den du är. Men du har fått en personlighet för att Gud vill ha dig på ett visst sätt. Men om din personlighet blir fri, och jag tror att den sanna friheten finns i tillbedjan till Jesus. Jag tror att sanningen om vem du är och vem jag är, det vet vi inte förrän vi fullt ut är i tillbedjan inför Jesus. I hans närhet plockar han ut vem du är i Kristus. Och för mig visar det sig att den här blyga tjejen jag egentligen hade varit, egentligen inte, men jag trodde att jag måste vara så här tillrättalagd, den ändrade Gud i. Och vem vet vad som finns i dig? Vem vet vad som finns i våra kyrkor? Vem vet vad Gud vill göra under 2019, 2020? Jag tror att vi kommer få se människor som du tänker, vad i hela friden har hänt med honom? Eller vad har hänt med henne? Eller är det hon? Är det hon som står där och dansar? Eller är det han som står och sköter ljud? Inte hade vi en aning om att det fanns allt i honom. Men din och min personlighet behöver bli fri. För om inte du är fri så kan inte kyrkan bli fri. Om inte du är fri när du kommer fram och leder människor in. Du måste leda människor till en plats där du själv är. Och Bibeln säger så här. Men när någon omvänder sig till Herren, tar slöjan bort. Herren är anden. Och där Herrens ande är, där är frihet. Frihet! Frihet i den heliga ande. Och alla vi som är obeslöjat ansikte ser Herrens härlighet som i en spegel. Vi förvandlas till en och samma bild. Från härlighet till härlighet. Ett annat ställe så står det, från kraft till kraft. Det sker genom Herren anden. Jag tror att ibland går vi på en hockeymatch. Men Frölunda vann på någonstans här nu. Ja, de vann ju. Och nu håller jag på att göra bort mig om vart de vann någonstans. För det var ju inte i Göteborg, utan de var någonstans här uppe i Stockholm, eller hur? Alltså, sån koll har jag. Och ni också, märker jag. De vann. Jag har varit på Skandinavien när Frölunda spelar. Jag har varit på Ullevi. Jag har varit på arenor. Du har varit på arenor. Där man tillsammans med människor. Så man tänker så här, i kyrkan är man jätteblyg. I kyrkan är man liksom inte alls. När man lite grann så där. Men så följer du med dem på en hockeymatch. Eller du följer med dem till en konsert med Coldplay. Och du ser samma person totalt hänge sig, lyfta sina händer, skrika, jubla, klappa händerna. Men vad är det som gör att när vi ibland kommer in i kyrkans väggar så lägger vi oss under någon slags religiös förväntan eller någon slags känsla av att vi måste passa in? Vet ni, jag tror inte att vi är ett folk som ska passa in. Utan jag tror att de kyrkorna som Jesus vill resa upp i den här tiden, det är ett folk som vet vad frihet är i den heliga ande. Så våga vara man är. Vet du vad klappa i händerna betyder? Klappa i händerna gör man. Det är ett uttryck i Gamla testamentet som handlar om att man tillbad en kung. Alltså man lovprisar en kung.
När vi ger en applåd till Jesus så är det samma sätt. Så du är vår kung. Jag behöver inte klappa lite grann. Om jag vill så får jag klappa tills mina händer glöder. Om jag vill. Det finns ett uttryck i Bibeln som heter Shabbach. Som handlar om ropa. Att ropa ut i triumf. Över den kung som har vunnit seger över döden. När vi ropar är det inte något vi gör för att vi vill ha lite ösigt i kyrkan. För att vi ska liksom bli en häftig kyrka. Utan det är en proklamation i andevärlden. Att Satan är besegrat. Att mörkrets macker får backa. Och jag tror att pingstkyrkor i Sverige ska få se hur mörkret börjar backa undan. Där vi säger att nu är det nog. Nu vill vi att ditt folk ska bli fria. Att lyfta händerna. Att tala i tungor. Att människor som kommer in med synd, med sjukdom, med smärta ska möta ett folk som kan hjälpa till och få se en frihet i den heliga ande. Och därför har jag bestämt mig för att jag tänker inte bli någon annan än den jag är. Jag har bestämt mig för att om jag vill ropa så gör jag det. Om jag vill lovprisa, jag tror inte våra kyrkor i Sverige är för högljudda. Jag tror inte våra ungdomsarbeten eller våra lovsångsledare är för vilda. Vi ska vara de vi är. Men jag tror på en ny tid i Sverige. Jag tror att vi kommer få se cancer lämna lokalen. Ångest lämna lokalen. Att smärtornas man som vet vad smärta, ensamhet, utanförskap är ska kliva in med sina sårmärkta händer och ge frihet. Det läkare kanske i åratal har försökt hjälpa, det kan Jesus göra med ett färskt möte där himlen landar på jorden. Och vi ska sjunga en sång nu som heter Raise a Hallelujah. Och den kanske är ny för en del av er. Jag skulle vilja att vi reser oss upp. Josefina ska leda oss i den här lovsången. Och vi ska sjunga den här sången och sen ska jag komma tillbaka så ska vi be en bön. För i anden känner jag av hela mitt hjärta och det är stora ord jag tar i min mun. Men jag känner det, att ett stridsrop går ut. Det är dags för oss att återigen inta varje kyrka i Sverige med lovsång och bön. I den heliga andes kraft. Det är dags för elden att få falla. För det är bara Jesus Kristus som kan göra oss fri. Inget program, ingen verksamhetsförklaring, ingen vision kan göra det som Jesus Kristus kan göra. Så låt oss just nu där du står, höj upp din röst och så sjunger vi den här sången tillsammans.